Hej! Det är lätt att blåsa bort saker som ligger på en plan överflata. Men är det möjligt att blåsa isär saker? Här har jag två stycken plastglas som sitter i varandra. Är det möjligt att blåsa isär de här? Ja, prova själva först och pausa videon. Provade ni själva? Lyckades ni? Ja, om man tittar på hur den här sitter ihop så sitter de ganska tätt. Men vad händer om jag blåser precis här i kanten? Jag börjar med att blåsa lite försiktigt. Som ni ser så är det möjligt att lyfta det sakta när jag blåser försiktigt. På det sättet kan jag lyfta upp det inre glaset. Men vad händer om jag blåser hårt? Glaset blåste iväg. Det som händer när jag blåser, det är att jag blåser in luft som då hamnar in mellan glasen, tränger ner och trycker upp det ena. Prova gärna det här hemma, men om du blåser hårt, se till att det inte finns några knusliga saker i närheten. Gör detta hemma.